Ja, men vill inte det här funka? Du får aldrig på den där punkten. Men gud, jag satt ju på vattenfogen. Ja, alla kan vi koka kaffe. Kanske. Ah! Det går bra. Jippa! Varmt välkomna till Hipspodden avsnitt 34. Ni är med Johan. Det är det. Och Anja. Nej, Niklas. Alltså man måste börja promota lite mer dregor i den här podden som vi får upp lite lyssnare. Jag tänkte att du skulle skita smeknamen. Jaha. Ja, men det känns ju gött idag. Vi planerar att sammanfatta hösten. Samma dag som TV3 släpper första OS-krönikan. Och SVT släpper VM-krönikan. Mm, men det här krockar ju faktiskt. Och en kvart är det blir jävligt tajt alltså. Då får man nog köra in på iPaden eller datorn och annat på TV:n. Man, det är ju bara så att komma VM-krönikan. Vaskrönika-krönika liksom. Jo. Ja, det håller på med en sån här isdans eller någonting när fotbollen börjar. Men du kan inte, vad har du för box? Kan du inte köra krönika nummer 2 från början när första? Jo, just det. Jag har ju telebox. Så vidare att de lägger upp ett sånt. De har ju inte alltid det, SVT. Mycket av den är min palt. Okay. Skit, samma idé. Vi tänkte idag då att köra lite sammanfattning av hösten. Smått och gott. Sen är det ju veckans enda intressanta innebandy. Det är ju distriktslags SM det helgen. Mm. Så det tänkte vi prata om. Vi tänkte prata om framförallt våra grabbar som är där. Och vad vi tror om Värmlands chanser. Och sen har veckans Pontusson. Veckans CT och... Det är ganska lista där vi ska prata om våra framtida kollegor. Vilken CT har dött ut? Nej, men jag har en veckans CT. Du har det? Det här är ju bra. För sist har ni Niklas en veckans CT. Vi kan köra en veckans CTV annars. Det bästa från veckan ur Karlskoga TV. Nej. Ja. Kan vi inte alls göra det? Näcken berättar om fotbollen i Karlskoga på 60-70-talet. Vad tror du om det? Revås. Jag ser som Niklas brukar säga. Gud vad totalt ointressant det här är alltså. Så jävla ointressant. Nej, men det är mycket som är ointressant också. Och jag får ju ta rollen som någon typ av filter här ibland. Det är fan inte mycket att göra. Tugget av rollen font som börjar prata liksom vinklar på klubbor och... Nej, material. Gud. Men det är bara för din kan då. Det är ju det som är grejen. Ja, det börjar väl där någonstans. Får en arg blick tillbaka. Men 90% för er handlar om hur det ser ut. Nej. Och det kan man ändå inte visa i podden. Då känns det helt bortkastat. Men om vi säger så här då, om vi ska ha tillbaka på samma i hösten. Vi har inte gjort någon sätt struktur för det här. Så det blir spontant tycker jag. Vilka värmländska förbundslag är nöjda med hösten? Skoghall tänkte jag säga. Men de är ju inte uppe i förbundsserien än. Ja, det är en Skoghall dam. Ja, exakt, ja. Nej, skämt att se, du Karlsson är nöjda. Ja. Inte över placeringen, för att den rycker de nog på axlarna åt. Men jobbet laget har gjort och klubben säkert har gjort runt laget. Det med att det funkar lite mer proffsigt runt laget nu än vad det gjorde. Kille, i fan i Toffe Finne Niklas har utlärning. Så här, Karlsson, så här öppnar man Toffe Finne. Nej men fan, du ska inte våldta paketet. Kolla här nu, här, så. Ett finger där. Klart. Och så hämtar upp en till mig då. Nu gör du fan med det. Ja, vad sa de fasta? Nej, men just att det blev lite professionellare runt A-laget och att man har fått lite en bättre träningskultur och det verkar som att de är på rätt spår nu för att inte bara vinna serien men för att faktiskt kunna uträtta någonting när man väl går upp också, för det ser man ju att kunna göra. Mm. Väldigt fin beredd på tror jag. Apropå ja. Karlstad, vad drar ni för paralleller till Toffe Finn? Vad tänker ni på? Om jag säger Toffifi, vem tänker ni på då? Toffifi. Nej, jag tänker på Thomas Kolling, men han har ju kostan. Toffifi. Don Lejon. Ja, just det. Han hade ju hög på skogen, har hög på skogen på Stork. Ja, just det. Låter skär igen. Jobbar mycket, jobbar godis. Just. Jobbar med godis. Nej, men annars så känns det som Martin och Karlstad som förlås ändå nu i hösten så är det väl... Arvika väl någon? Ja, jag skulle säga det. Är det en mer lag än Arvika som kan kännas? Fårösta.
kanske han är nöjd, tycker jag absolut. Att alltså, de ligger ändå på... Men deras, ja, ja, men deras utgångsläge, hur det såg ut i den säsongen, alltså, så tror jag att det är nöjd. Jag kan sträcka mig att de är tillfreds. Ja, men det är ju ändå nöjd. Alltså, det nej, jag är nöjd. Nej, tillfreds. Det finns, de köper absolut läget, men de är fan inte nöjda, de har inte slappnat av än. Men vad man gör, varför man är lite nöjd? Ja, då behöver det vara att man är liksom så här, att man har nått exakt dit man vill komma. Är man nöjd då? Då kommer det in någon kanslist. Nej, nog Erika var en kanslist. Hallå Erika. Nej, men sen är det Arvika som... Munkforsdam. Munkforsdam har du också. Men det är väl... Det är väl farligt att bli munkforsdam. Det är väl också lite grann att kosta. Att de är tillfreds med att de invarit en bra trend, men du kan inte vara nöjd innan du ligger uppe. Nej, men jag tror det kan finnas en skillnad där. Hur ligger Munkforsdam till? Det ligger väl nerifrån. Målskillnad. Nej, då tror inte jag att de är nöjda heller. Nej. Men tar de sig över strecket så tror jag att det kan finnas risk att man blir lite nöjda där, att man slappnar av lite grann. Men nej, har de inte tagit sig över strecket som du säger, då tror jag inte de har nöjt sig med det de har gjort nu. Däremot så är de nog väldigt, väldigt stolta över insatserna i enskilda matcher. För det har ju krävts en del segrar ändå för att ta sig till tiondeplatsen som de ligger på. Mm, absolut. De ligger ju oförskämt dåligt till ändå för att ha så många segrar som de har gjort. Ja, ja, men det är väl att de har mycket sådana segrar. Okej. Exakt. Jag tror det är som skiter. Jag har en grej på Arvika just där. Ja, men vi går över på Arvika. Vi pratar om att Arvika har slutat spel innebandy efter jul mycket år. Att det har gått jäkligt bra på höst. Och sen nu kommer vi jinxa det. De kommer ha vrålsugna att ta oss bara därför. Ja, men absolut. Förmodligen är det så. Men alltså, det har ju haft mönstret i mycket år framöver nu. Nu har det ju faktiskt, jag har hört att jag har ett nyförvärv på vägen. Som ska spets till truppen. Och det känns ju intressant till just den aspekten. Kommer han från Skoghall eller? Det har jag inte en aning om. Jag har hört bara om att det är en nyförvärv som ska spets till truppen. Som är duktig, bra. Och det, sån förvärv har det ju aldrig gjort i det här skedet förut. Och det är ju en grej som kan göra att det kan fortsätta kanske. Absolut. Att det kanske, även fast kicken om det kanske... Det blir lite trött för det kan inte producera varje match. Det är ingen som kan göra det. Att det kanske kommer in en ny som är görsugen nu och fortsätter att leverera. Så det kan hålla det här bra i all nivå. I fjol var det väl... Det blev nästan tvärtom när de tappade kicken. Ja, de släppte kicken till Växjö. Ja, exakt. Nu frågar man om de har släppt kicken i år. Alltså nu låg de ändå typ i mitten i fjol. Liksom. Nej, vi har också hört att det är folk, eller en på väg in från Skoghall. Men inte Skoghall IBK. Okej. Utan Skoghall IBF. Så får folk lista ut själv om det kan vara. Men nu är vi på obskyra ryktenivå för min del i alla fall. Nej, jag flyter bara med. Jag gillar det här. Hur lär du på sig? Vad ska jag en följdfråga då? Ja. Jag som inte har det i huvudet. Har Skoghall IBF någon där från Arvika just nu eller? Ja. Vem är det som är från Arvika som är där nu? Ja, det kan ni kolla i statistiken. Ja, men jag orkar inte fundera. Då får du kolla sen. IBF. Vilken startplats skulle ni sätta på oss då? Vad är vi på skalan? Men, alltså tillfreds ändå. Efter Sjala-matchen. Exakt. Efter Sjala-matchen. Innan det som, inte som, nej. Fan. Jag tror folk kan ha tänkt att det var panik också, om jag ska vara helt ärlig. Ja, men det var ju på grund av att vi fick ju det här tre förlusterna på rad. Exakt. Ja, det var det och uppe. Ja, och uppehöll, ja. Det blir ju så här. Så jag tror att folk tänkte att nu fick de en bra start i det unga lag och Bjord hade lekstuga en månad och sen så ramlade han ihop och dog och så har de panik där uppe nu för att de inte får det funka. Men nu ser man nog att okej, Hagfors har en placering, de är hyfsat i fredsbörd, det är väl där de kommer ligga någonstans. Så att jag tror inte vi är så jävla intressanta egentligen längre för folk. Jag sitter ju och jag tänker ju alltid på liksom, hur såg det ut i fjol vid det här skedet liksom. Och då vet jag, efter vi har mot GS i fjol, som har blivit den första matchen på vår säsong. Strax innan jul där, ja. Då hade vi 8 eller 9 poäng. Då gick du hem och rotade i byrålådan efter en pistol. Nu har vi 17. Så jag menar, vi har 6 poäng. Vi är 6 poäng efter 23, vilket vi fick i slutet av säsongen. Så det känns ju ändå tillfreds därför att vara så här.
Ja, det blir 26 i fjol, ska jag väl. Blir 26 i fjol? Ja, det kanske, just det. Fan. Det var 23 när det var i praktiken klart. Ja, i praktiken klart. Exakt. Det här med, jag kände också som att vi ligger väl någonstans där till freds, lite halvnöjd med läget. Men annars så känns det som Karlstad Dam är ju längst ner på skalan på alla sätt och vis. Ja, det är ju inte något, det är som det är liksom. Alltså, det är bara koll på tabellen. Medans, vad säger ni Skogal då? Här alltså. Nya Skogal. De har ju ändå valt en linje på slutet. De valde Svensson Stampa. De tog en trea mot ett Örebro som folk inte hade räknat med att de skulle slå. Ruggigt viktigt. Och de kanske är på rätt väg. De har tränat på en del nya grejer under uppehållet här och kört lite andra formationer helt säkert. Och testat lite nya detaljer i spelet som de har valt att lägga fokus på. Och de kan mycket väl känna att ja, vi låg där vi låg, men nu har vi tagit 3 poäng och nu är vi på väg åt rätt håll. Så då fortsätter vi köra på den här linjen. Så det kan nog hända att de funderar mycket mer på prestationen än på resultatet som har varit. Jag tror att... Och sen, de har nog ingen panik nu. Inte... Så många av höstens förluster var ju så här att de led matcherna inte 3 perioder och så tappade de i slutet och fick styrt med en boll. Så det borde ju ändå känna så här att vi kan slå varenda lag. Ja, jag tror att deras match mot Örebro betydde ännu mer, mycket mer än våra match mot Sala. Ja, det tror jag. Mm. Absolut. Om vi studsar tillbaka och känner att ah, men fan vad gött, det funkar det här vi håller på med. Då känner ju Skogal det också i kubik. Nej, jag tror att som, det blir som det in på den matchen var, eller den vinsten var väldigt viktig. Sen är det viktigt nu att den vinsten inte blir, vad ska jag säga, kosmetika på en på, alltså, så att det blir liksom omstarten, så att det inte bara blir liksom den så här typ dess nya T-siffra liksom, utan att man får med sig känslan och prestationen som du pratar på. Sen har de ju helt rätt, så har de ju tagit upp den som förmodligen har spel bäst i skål i BF, Mattias Karlsson. För star. Eller? Star. Vadå star? Det var inte. Okej. Mattias Karlsson och skål i BF för 93 har de ju tagit upp till IBK. Och har varit med nu sist matchen, kanske en match för också. Liksom, det är helt rätt, de ska utnyttja det liksom. Absolut. Ja, då funkar ju samarbetet. Ja. Eller vad han säger, Hellqvist. Utvecklingstrappan, eller vad det är. Nej, men det var ungefär. Vad har ni grejer som ni liksom tycker att sticker ut från hösten 2014? Och det kan ju vara allt från det lilla till det stora. Ja, ett lag från Västmanland har börjat spela 2-2. Va? Oj! Hur och hämta? Västerås? Ja. Jag tänkte väl. Nej då, men... fan, var stuck jag ut? Jag vet inte. Ja, men händelser som du minns eller som du fick knippa med hösten 2014? Tänker du för vår del eller tänker du för... Allt. Tänker du stora bilder? Det totalt sanslöst ointressant derbyt. Ja, men det kan jag hålla med om. Ett så uppsnakat derby som det här var i år. Det, ja, det, ja, ja. Det, som folk så platt. Det har det knappast varit förut, så här uppsnakat. Och så var det. Det var så tråkigt, så var det intressant i år. Nej, och det säger väl skådespelare att det var ju deras absolut sämsta insats. Ja. Hela hösten, allt inkluderat. Och ja, men det var inte att liksom... Inte att skolan var så här bedrövligt dålig. Det var inte därför det var tråkigt. Karlstad var alldeles för bra. Ja, exakt. Karlstad var så, ja, men, så fruktansvärt. Och så var det tråkigt. Det var liksom ingen känsla heller. Det blir aldrig någonting av nöd. Det blir bara en jävla åktur genom 60 minuter. Jag vet inte fan. Ja, det är ju en grej som tycker jag sticker ut. Dock negativt. En positiv grej, det vet jag nämnde någon gång förut. När vi hade en sån här IB-positiv lista. Eller vad var det vi hade? Ja, det hade en liknande i alla fall. Värmlands P15 silver. Nu tog Tjejra guld, men Tjejra har ju i flera år varit in liksom en bra trend. Men Värmlands pojk innebandy... Och vi visste att vi hade ett par väldigt bra kullar på rad på tjejsidan. Medan Värmlands pojkar har ju varit liksom i en dålig trend, om man ska säga, för resultatmässigt. Egentligen är både klubb och distriktslag på många, många år. Men nu kom... Sen 93 tog guldet i USM egentligen.
Ja, och sen så tog de silver, Värmlands 93, jag tog silver till 6S om året. Mm. Ja, vad roligt efter. Ja. Ja, ja. Mm. Nej, men det var verkligen liksom det här med det, att det var, men han, vi kan liksom, det var en trendbryter som jag hoppas själv liksom. Nu får ni inte nya spel nästa år också, så jag hoppas att det kan bli, att man kan ta en medalj igen, så att det fortsätter att späda på liksom. Och sen att nya klubblag, oavsett om det är vi i JAS eller Karlstad i JAS nästa år eller i år eller vad det nu kan vara, att Värmlands innebandy liksom får fortsätta framgången. Skogas 99 i USA kommer ju vara bra nästa år. Wow. Så att, för nu får vi upp Karlstad nu liksom, så måste ju Värmlands innebandy fortsätta få fram egen spelare. För Karlstad kommer ju aldrig kunna liksom värvsa kvar år på år på år. Utan man är beroende av att det kommer upp egen talanger. Vad är det som sticker ut? Har vi några? Det har ju varit här VM på hemmaplan, så det är klart. Det står ju mycket fokus där också. Stack ut. Nej, men vi har ändå haft 2-3 veckors uppehåll där det kunde ha hänt saker. Så det är klart att... Men alltså det som sticker ut där, och det är att... Bortsett från Finland så finns det inget lag i världen som har chans att vinna mot Sverige. Och riktigt så var det inte för 2, 4, 6 år sedan. Då var ju ändå Schweiz nära. Samtidigt som de svenska lagen plockar hem Champions Cup eller förändra, ja. Hur lätt som helst. Det. Och man märker också samtidigt att det blir mindre och mindre viktigt för de svenska lagen att vinna SSL. Alltså min serie nu? Ja. Ja. Du har ju inte de här matchvinnar... Vad ska jag säga, visst, Falun är där uppe och nosar, men ändå, det är ett Linköping, det är ett Pixbo där uppe som är med och slåss om det på ett sätt som gör att jag känner att ja, men det är inte så viktigt för de här bästa, eller vad ska jag säga, mest rutinerade slutspelslagen att vinna SSL och få spela Europacupen. Det är inte så viktigt, för det är inte så bra motstånd. Nej, men sen är det väl, man ser både Storvreta och Falun har ju varit där och vunnit liksom. Så. Exakt. Det kostar typ pengar. Och när lagen från övriga Europa inte är bättre jämfört med våra svenska lag, då är det kanske inte så viktigt att lägga de pengarna på den turneringen ändå. De kanske borde göra som det är i fotbollen, att det är fler lag med. Från Sverige? Ja, men det är 2 lag från Finland, 2 lag från Sverige. Mm. Det är liksom att det blir... Mm. Ja, man har ju tagit ett steg i rätt riktning genom att kapa bort lag 6 och neråt. Mm. Eller land 6 och neråt. Ja. Men man kanske skulle göra som du säger. Köra på 8 bra lag, varav 3 från Sverige, 2 från Finland. Och ja, men att du tar liksom... Schweiz, Tjeckien och Varsit, så kommer det ett lag från den femte bästa nationen. Man kan, alltså, de har ju slutspel i alla länder. Mm. Du kan ju ta att seriesegern och mästerskapsvinnen. Mm. För då blir serien också gäll någonting. Absolut. Och så får man hitta en sponsor, då kan jag lägga in några 1000 lappar då. Eller 100 000 lappar. Jag tänker mer på prioriteringen lag. Alltså 3 från Sverige, 2 från Finland, men uppe i 5. 6-7 med Tjeckien och Schweiz, och sen ett 8:e lag från nation 5. Då skulle Sverige kunna med... Fler lag. 2 lag från serien kanske, en SM-vinnare. Ja. Jag vet inte vad som är mest rättvist, men... Ja. Det får väl space fixa. Space fixa. En match du kommer mycket från hösten 2014 på, som du har spelat. Eller coachat. Jag kan ju ta absolut 2 då. Jag tar en coachmatch. Tänkte du komma till killar att det här var året då Hibs JAS-lag förlorade? Nej, det tänkte jag inte. Det var vad jag kom på när jag sa att du är en coach. Jag tar bara en coachmatch för en match jag spel. Och matchen jag spel är faktiskt Åmål borta. Den mest oglamorös borta matchen. Den matchen du blev utvisad efter att du blev krosscheckad i ryggen. Ja, exakt. Men... Helvete, vad gött det var. För att i år har det ändå kändes som att... Jag vet inte, man har inte... Jag tycker det har varit mycket tuffare spel i ettan, året innan. Och jag vet inte varför, men jag tycker inte det smäller lika mycket som det har gjort innan. Du kanske blir snabbare. Men inte Älvstrand är liksom mer... Det kan ja, det, det är... ja, men det är just det du säger. För att det blir mer nedkantssituation i Älvstrand än vad det blir nu på storplan. Mm. Och när man kom till området, då var man ju tillbaka i det här grisspelet igen. Man fick gå ner och slösa i hörna och armbög och verkligen bara mos in sig. Och så vinner man med inbörd liksom. Det är en fantastisk krigarinsats liksom. Inget skönspel, inget snygg grejer. Var gris in och vinner med 6-5. Det är magiskt.
Det är Marsa speciellt man kommer ihåg. Ja. Och sen så är det ju självklart Kumla borta. Ja, Kumla borta hade jag också på näthinnan. Första JAS-marschen jag var med. Det, vi blev lite tagna på sängen om vi ska vara ärliga. Och, alltså in helvete då. Det var riktigt. Och Erik Toivonen avgör i 4-4 spel. Med ett par sekunder kvar. Men han sist av Elle va? Ja, stämmer det. Elle som inte riktigt, alltså han är ju ingen poängspelare. Nej, men det stämmer, för han fick mycket förtroende i slutet på den matchen. Han gick ju vänsterforward då, för Joel var borta. Och sen fick han gå ner från bakgrund till slutet. Och så skickade han en lång. På tag som tar ner på bröstet Zlatan. Från våra direktiv. Ja. För vi stod ju faktiskt och skrek när det fick på att skick lång, skick lång. Och så gjorde han det och så blev jag mål. Fantastiskt. Nej, det var en match som man kommer ihåg. Jag vill säga, annars Kumla är väl det laget jag som jag tycker ligger sämst utifrån vad... Hur de presterar mot oss. Ja. Absolut. Och sen så hur det presterar mot Karlstad. Mm, absolut. Ja, det gör det. Kanske en övning. Kommer du ju ha någon speciell så här, invigningar kanske? Ja, men alltså det var det var trevligt. Det var bästa prestation i år. Det var fan riktigt bra ändå. Det intressanta med den matchen är att det var ju inte kopiöst mycket folk. Det var ju mer än fullsatt. Ja. Och så hade vi inte fått till ventilation, så det blev hur varmt som helst. Mm. Och resten av hösten har de fått till ventilation. Och då är det rätt iskallt. Det är rätt kallt där. Ur ett perspektiv så är ju faktiskt Sala-matchen nu sist speciell också. Mycket folk. Nej, men jag tänkte på Björn, han täckte ju skott. Jag fick lite såhär Charlie Tennis flashbacks från i fjol. GS borta nu, när Tennis firar sitt täckta skott innan han har hunnit rest sig upp ens. Innan bollen är borta från våran planhalva och han har gått och bytt så. Jonsson kommer i full kaliber och landar. Charles, det är ju liggande spel. Ja, han kastar sig ner en glidtackling. Ja, han glidtacklar ju bort han och skriker. Nej, men Björn, jag tycker ändå det att han gjorde 19 mål. Och så har han skjutit på någon in två gånger. Eller han har skjutit på någon in två gånger. Nej, han gjorde sin riktiga sist i hela. Sist i hela nu. Ja, nu, men den förra var ju... Ja, den första sist. Nej, men Thomas på första matchen satt han på bänken. Joel Nagy ströbyte en spel 10 minuter av det kanske. Eller spelade under en 10 minuters sekvens. Mm. Och sen har han gjort mål. Bort från sura, så har han gjort mål i varenda match. Han har liksom gjort 19 mål på egentligen 10 spelade matcher. Och man kan säga mycket om att okej, okay, han är ingen total innebandyspelare på det sättet liksom. Och han skulle kunna vara lite rappare i steget. Han skulle kunna täcka mer skatt. Han var en sjuk rollspelare. Men han har gjort 19 mål på 10 matcher. Och i fjol så avslutade han i division 3 liksom. Pippo Inzaghi. Ja, men lite grann. Ja, verkligen. Pippo Inzaghi med... Men vad ändå då? Rui Costa eller vem spel Pippo med i Milan? Ja, men du, så här, alltså helt enkelt, han går ju inte från Mars målet. Så alltså, han står ju alltid på rätt sätt. Så han har ju ett makalöst avslut. Så han, ja, en bland de sjukaste rollspelare där. Mm. Så alltså, jag har aldrig liksom spel med en spelare för mig som verkligen att det är det här jag gör. Alltså, förstår du vad jag menar då? Vi har ju ändå varit ett lag som har varit väldigt allround de senaste två säsongerna. Skolade. Alltså, ja, exakt, skolade. Alla är ganska lika, alla är ganska duktiga på samma grejer om man säger så. Mm. Så han är ju verkligen det här rollspelaren som vi behöver. Och... Mm. Och liksom även om att de bäst värvningarna i värmländska innebandet skulle jag säga kanske Jonas Wiberg, Christian Persson och Erik Karlstad. Mm. Men liksom, ska man se liksom på som kommer med oskrivet kort, det är ingen som är i närheten av Björn. Liksom. Det är ju... Det är wildcard. Du hyllar dig själv. Ja, men det är ju inte han. Ja, det är klart. Men då hoppas jag att... Niklas var ingen chef för den där. Skriver Niklas kontrakt med spelare? Nej, det gör han inte. Nej, men det är sant. Oavsett vad Krille tipsar mig om innan matcherna, så är det jag som får antingen beröm eller sparken efteråt. Så då ska Krille få den här också. Det ska han få. Jag ska ju säga det faktiskt. Jag får inte stå i rampljusen när vi vinner matchen. Apropå det, vart fan tog innebandystudion vägen? Du menar på skolan? Mm. Han bort. Men jag vet inte, körde du? Tog upp deras publik eller? Körde de inte så här kombinerad? Hur tar jag micken bara? Tror de blev uppköpt av Google. Möjligt. Jag vet inte.
Jag vet inte. Kvalitet. Inte aning. Vad minns ni minst? Vad glömmer ni helst? Ja, det kan jag hemma. Sura hemma. Jag ska säga, den match som jag själv har varit aktiv i så är det ju typ sunnare hemma på bolag, men den ligger man inte sömnös över. Men ja, det är ju antingen sura hemma eller Karlstad-tränarnas citat innan säsongen om att vi ska spela mer som Barca. Ja, just det, ja. Karlstad-dam, ja. Ja, inte det. Ja. Ja, det är skönt. Nej, skämt åsido. Det får väl handla om oss själva. Fan, vad glömmer man helst? Nej, men vilka matcher sa de avlag var sura? Ja, men så kan vi se till enskilda händelser. Utvisningen jag tar i Karlstad Open, den kunde jag... Vet du vad jag glömmer helst? Björmos... Björmos Open Eyes! Björmos Open eller Close Knuckle med klubbstick. Din egen första touch i den sekvensen, den kan vi skippa. Men jag höll med på sura. Det känns som att vi torskade mot Lillon, men de var bra. Ja. Lillon förtjänade att vinna. Ja. Sura fick vinna för att vi var kassa. Ja. Men det känns som det är verkligen så att det är höstens icke-match. Ja, det är det här med på. Men jag glömmer hellre av Ica hemma. Jo, det är man. Det är chans till revansch. Ja, det är det. Om två veckor. Ska vi ta lite så här predictions vad vi tror? Vilket lag vinner här i tvåan? Ja, Cirkus. Vad säger du? Läsjö. Jag vet fan inte om jag tror på Läsjö. Men nu har jag sagt det. Jag tror jag sa det sist nämligen. Så jag får fan hålla fast vid det. Jag har nog gått fram och tillbaka. Men... Nej, jag säger Läsjö. De ska vinna med den offensiven de har. De två vinner Skogal. Det är liksom... Filtens röst om. Klart. Edbäck på min herr trean. Ja. Det är vi nog alla överens om. Ja. Men vilka lag hänger kvar i herr tvåan? Vårberg ryker, Degerfors och Karlstad IF får kval och Karlskoga blir kvar. Ja, klart. Kan köpa den. Karlskoga har bättre chans att sno poäng mot. Ja, det tror jag. Det känns som Degerfors har fått lett en del på att ingen har trott på dem. Ja, och brorsan kommer åka ur så enkelt där. Vilket lag går upp till Allsvenskan för våran serie samt respektive vinner serien? Det kan ju vara olika lag förstås. Ja, han vinner serien ju Västerås. Ja, det har jag med på. Går upp. Menar du att något annat lag går upp? Nej, går upp ju Västerås. Ja, jag är med på det. Ja. Nej, men det känns som de har fått tuffat på lite grann som Karlstad ungefär. Nöt med bötterna på Karlstad. Ni tror inte sura slipa formen då till... playoffet. Nej, men det kommer säkert att gå till playoff. Det förvånar mig inte ett skit. Det gjorde de i fjol, vilket det som ingen kanske direkt trodde på. Nej. Och nu var det ändå samma än vad det var i fjol. Det ligger där upp. Mm. Jag förstår inte. Jag fattar det. Jag blir vansinnig. Åker ur gör... Åmål säger det. Åmål, Kumla. Och Tillberga. Ja, jag tror också. Det höll jag med på. Jag landade den sist... platsen uppe nu. Nej, jag tror Tillberg också. Det känns som... Köping rycker inte. Ja, inte om de får behålla Jaska i alla fall. Det ser inte ut som att de ska någonstans. Nej. Och Sjösta har för bra räddningsplankor. Ja, men och sen liksom känns som Sjösta har en så pass ungt lag så de blir bättre för varje match. Liksom. Alltså lika väl som den trend som vi också byggde haft flera år. Liksom. Att ja, men det blir bättre på våren. Klar sig Skoga kvar? Ja. Ja. Spelar Karlstad här i SSL nästa då? Ja. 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 Sp-
spelar Karlstad dam i SSL. Det är nästan den mest intressant, för Karlstad här är så, de ska inte tappa där i år. Men vad då menar du, att det är större chans att Karlstad här går upp än att Karlstad dam här ska kvar? Ja, men jag skulle säga att det är en mer intressant fråga. Är det större chans ja, men att Karlstad jag ser det som mer självklart att Karlstad dam åker ur. Jag ser ännu mindre som säger emot att de åker ur än som säger emot att Karlstad går upp. För det där med att vinna de här absolut viktigaste matcherna, ha en dålig helg, det kan alla ha. Men vad säger att Karlstad dam kommer fixa det här? Nej, det... Jag vet att du låter jättekritisk och supernegativ nu. Och jag vill absolut ingenting annat än att Karlstad dam ska hålla sig kvar. Men låt oss vara ärliga. Vilka kort har de inte spelat ut? Vändningskort. Men alltså det är ju för att få in spel. Absolut, liksom. Ja det är det. Det är det i så fall. Det är liksom att... Men då vill jag höra vad som är, vilken är värvningsstrategin? Ja, jag förmodar att det var en retorisk fråga. Ja, exakt. Ja, nej, det är inte du som ska sitta och svara på det, utan... Hade man vetat att det fanns någonting konkret att hämta in, ja, då hade det funnits lite framtidstro i mina ögon, men det måste vara jävligt tufft att gå på jullov nu och inte veta att okej, det här kommer vara skillnaden till nästa år. Okej, de ska ha en ny matchcoach. Det kan ge resultat, absolut. Men de är jävligt långt bakom. Det var väl dit jag ville komma. Ja. Jag är positiv. Och jag vet att det är så jävla viktigt också. Så det kan ju göra att man blir för positiv. Men jag tror att de kan kräva sig på en kvalplats. De kom inte och klarar sig liksom... Alltså rent, om man säger. Alltså, nej, de kommer behöva kvala. Ja. Det har gjort det för det säsongen förut, va? Alltså, nej, de har varit i kvar någon gång. De har hamnat men inte de här tjejerna. Nej, det är de här tjejerna klarar sig kvar. Det är mer Segerblom och Vibegs generation liksom. Mm. Eller generation. Grupp. Man säger väl generation. Ja, men det var nästan så typ plocka upp det de kan från division 2 av unga spelare. Få tillbaka, få överta Lina och spel. Överta Moa Vibeg, kom tillbaka. Alltså, det är ju det de har värde på. Mm. För Maggie Munkfors eller Hagfors kommer ju släppa den spelet. Nej, det finns ingen klubb runt omkring som har råd. Ja, det är Skogal som har råd, Skogaldam. Men har de spelare som är bra nog? Ja, de har ju då släppt den januari ut. Men sen ska ju de vill upp. Frida Svan har varit och tränat med dem. Och enligt rykten så ska ju hon spela med dem att det är ju... Okay. Och jätteungt, men liksom samtidigt... Ja. De har nog inte så jättemycket att värja på från Division 2. Nej, men det är något kort att spela ut i alla fall. Vilka lag går vidare från JAS? Det blir vi som ett eller två. Som etta. Och sen så blir det sen blir det Karlstad. Tror jag. Får se. Mm. Karlstad kommer vinna sina två kvarvarande matcher. Hur har de med målskillnad mot Örebro? Ja, de har ju plus 13. Ja. Jag tänkte att Örebro är jävligt dåliga lag för att möta. De har ju både Kristinehamn och Edebäck kvar. Så de kommer ju snappa in en del målskillnad på de två matcherna på oss i alla fall. Ja. Jag tror Karlstad fixar det. Mm. De är två bakom oss. Då gäller det marken att vi slår Örebro sista omgången. Ja, det gör det. Ja. Ska vi lämna hösten 14 bakom oss och sitta in oss på... Vårbintern, eller vad säger man? Eller säger man våren redan nu kanske? Vårsäsongen. Säger man. Och den 2015, den startar ju med distrikts-SM. Mm. Det är snart det. Fan. Fredag. Man åker på fredag. Ja. Ska du ner? Ja, jag har precis bokat en bil. Okay. Ponson ska inte ner. Ska inte ner. Inte blå bussen i år. Ingen blå buss. Ingen spelar. Det rullar ingen buss eller? Vad sa du? Det rullar ingen buss eller? Nej, det gör det icke. Bra för hits. Kan det vara. Vad ser du mest framåt med mässan, Niklas? Du som går dit som någorlunda... Ja, du kommer höra på Värmland, men du kan ändå vara fri som en fågel. Exakt, inte neutral kanske och opartisk, men fri. Nej, men det är ju just som man fick göra förra året första gången egentligen, följa lagen på sidan utan att ha någon roll och kunna... kunna titta på små detaljer utan att behöva ha någon helhetsbild egentligen, eller kunna sitta och titta på helhetsbilden och njuta av innebandy utan att behöva grotta ner sig detaljer.
göra precis vad man vill. Sen ser jag väl fram emot att komma till en stad jag redan har varit och kolla på innebandy, så att jag kanske hittar någonstans, i och med att jag åker själv nu. Jag har så jävla dåligt lokalsinne. Jag kan tänka mig att det var det. Ja, nej, men jag... Micke ska inte rita det. Nej, så jag vet inte fan hur jag ska hitta, eller hur jag skulle ha hittat om det. GPS-telefonen. Linköping jag skulle. Det går i Linköping, va? Ja. Jag bokar hotell i den stad i alla fall. Mm. Ja, jag kunde ha bokat Linköping. Exakt. Det har varit fantastiskt. Nej, skämt åsido. Men det är ju just det här, kunna se innebandy hela dagarna. Och det är ju, det är naiv, det är rolig innebandy. Det händer ju väldigt mycket. Mm. Det är ju inte speciellt statiskt och beräknat, utan det handlar om de här spelarna som går från att vara, och det här är ju klyschigt i förbannelse, det vet jag, men från att vara juniorer till att klara att spela som seniorer. Mm. Och de lagen som går långt, det är de lagen som har spelare som precis håller på att ta klivet till och tänka som seniorer, men kanske ändå gå på instinkten att dra en gubbe som sista man ändå. Mm. Och sen plocka bort dem med en klockren markering i ett boxplay, bytet efter. Så man får se lite grann av bägge världar. Och sen är det roligare att se juniorer göra mål, det är roligare att se juniorer vinna matcher och lyckas. För det finns en större genuin glädje där. Och så blir det här lite grann, inte en examen för våra grabbar som det blev i fjol då, när SM låg sent på säsongen. Men det blir ändå ett kvitto på, för både våra grabbar och även tjejerna i HF då, som man har på innebandygymnasiet här, hur står de sig mot juniorerna som är bäst i Sverige? Mm. Det är ju, sjutton nästan brukar ju vara att liksom, då profiler föds. Det är man liksom... Ja, lirarna föds väl i 15 SM? Ja. Ja, jag skulle ändå vilja säga att profilerna verkligen blir efter 17 SM, och då avbörjar du proffa. Det blir U19 sen. Det är upp till bevis på 17. Mm. Kan jag säga. Du tycker att profilerna föds redan på 15 alltså? Ja, men alltså, de börjar föds där. Och sen är det så att om du är på 15 men inte på 17, men då försvinner du bort. Mm. Så att liksom... Inte för att sätta någon press på er där ute nu, ungdomar, men... Ett dåligt SM och Johan Karlsson säger att du kör. Borta. Absolut. Nej, men förstår jag meningen med att du skapar profil på 15. Mm. Lika som att du kan skapas på 17 också. Sen kommer eldprovet när du är 17. Men att om du har lika stor chans att bli profil på 17 oavsett om du är på 15 eller inte. Men är du varit med på 15, då har man ju en annan liksom... Jag tänker mer den här känslan liksom, det att efter 17 då är det U19 liksom. Och då börjar ju alla spekulera det på vilka ska ta sig med, vilka... Mm. Oh, han var ju grym, han som spelade i Västergötland. Den diskussionen finns ju på 15 också. Och i Västergötland spelade han inte, för han fick dyngstryk mot Maria Stasis. Så då hade inte Maria Stasis med någon av sina intressionen. Men jag tycker att, ja, men jag tycker att det är så. 17 alltså. Var det hård? Nej, men det ska bli kul att åka ner. Vad ser du mest fram emot med er turnering? För du är ju med och deltar. Guld. Våra matcher. Guld. Guldet. Jag ser mest fram emot att, i och med att jag, Thomas och Peter Karlsson, som är vår tredje coach. Det viktiga är att forska in på rummet så man får bästa sängen. Är han eran tredje coach? Nej. Är han eran tredje coach? Tredje coach. Mm, utan bindestreck. Ja. Jag skulle säga att Thomas är huvudansvarig, sen är vi båda assistant. Men du ser dig själv, ja, som en general manager? Det är jag det och inget. Peter ser till så att allt funkar under kring som Thomas inte ska eller har koll på. Eller vill ha koll på. Så kan man också säga. Det är ganska bra att Thomas har en bra koll på. Inte ska ha koll på det där. Faktiskt. Så är det. Rätt man på rätt plats, som Rickard Björn skulle sagt. Nej, men jag ser framåt matcha. Det ska bli jäkligt roligt. Alltså det blir som... Värmland har ju två lag som åker dit med helt olika förutsättningar. Eller helt olika förväntningar. Mm. Tjejerna ska liksom... Det ska vara... Alltså enligt... Säg inte guld nu, säg medalj. Ja, men alltså det är guld. Alltså guld eller... Alltså kommer man till semi är liksom vad all förväntar sig. Av liksom ett lag som Värmland ska komma dit som regerande mäster. Vilket man alltid är. Mm. Samma sak man förväntar sig det med Västmanlands pojke. Pojkarna tror ingen kommer gå till slutspel. Och då är helt, alltså det, jag ska ytterst få icke-värmlänningar som tror att pojkarna går till slutspel. Mm. Så att nej, men det ska bli riktigt kul. Vi har ett riktigt bra gäng. Vad tror ni Värmlands pojkars chanser då? Gästrikland, Hälsingland, Stockholm och Örebro. Stockholm vinner gruppen.
Vilka kommer att Stockholms powerplay i fjol med 96 har bestått av 4,97. Mm. Jag tror det kan, alltså om de spelar smart, de ska inte gå in med och tro att de kan spela ut någon. Mm. De ska spela så som de gjorde mot oss på träningsmatchen när vi mötte dem. De ska läxa och försvara. Disciplinerat. Ja, disciplinerat, försvara väldigt mycket och försöka kontra med sin snabb forward. För det, nej, det kunde ju, det var de duktiga på många av dem. Spela snabbt ur zon och så sprang de liksom. Men de ska inte försöka att gå ut och försöka rulla ut med någon. Nej. Ja, för då kan det bli väldigt straffande. Nej, men alltså den bilden är fått liksom det från vad man får spela själv, att det är liksom det är, de vet ju om liksom vad att de inte kan ha kapacitet i det heller liksom, utan de ska ju spela att det var det de är bra på som du säger. Ja. Och jag tror ju så att bortom från Stockholm sen är det nog wide open liksom egentligen. Hade sina chanser kanske inte som det heter slaget, men Gästrikland, Värmland och Örebro, där är det nog tight. Mm. Och det kan ju mycket väl vara så att Örebro Värmland i sista matchen. Ja, det blir direkt avgörande. Värmland och Örebro som vi delar hotell. Oh. Och dessutom ska jag dela buss till matchen där ner. I och med Sandra protesterar så vi inte gemensam buss till de möter. Vad är en liksom... Vem anordnar det här? Nej, men det är att Örebro Hartebing förbund, alltså kan fly. Ja, just det, vi är med och... Så Värmland sköter ju om. En anekdot är att vi delar ju hotell med Dalaran när vi var på Umeå. Så mötte vi ju Dalaran i sist matchen. Så var det en som bet mig på mig här. Okej. Okay. Han bet mig i låret. Han ramlade på mig och så. Jag vet inte om det var medveten där som han bet mig i låret i alla fall. Jag skrek på honom, var vansinnig på varandra. Där. Och sen så, nu kommer vi tillbaka till hotellet. Det först jag ser, kliver in i lobbyn. Tjena, jag satt han där. Det var inte roligt, så var vi tvungna att hänga med det hela kvällen. Mm. Han som bet mig. Ja, men om det är så som ni känner att Värmland kommer inte gå vidare på individuella prestationer och på det offensiva liret, då gäller det ju verkligen att när man åker ner så har man formationerna klara. Mm. För det vet jag, det har man ju inte haft nu. Man har ju velat och alltså velat runt, inte viljat utan velat runt. Och inte haft koll på hur man ska spela formationerna, och det hoppas jag att man har 100% klart för sig när man åker ner. Så att man verkligen kan bygga stabila och trygga block som trivs och litar på varandra. Mm. Och jag menar inte att de behöver spela samma klubbar och känna varandra sedan långt tidigare, men i alla fall att killarna får chansen och göra det här lugn och ro. Och som du säger, man behöver trygghet, man behöver tro på det här. Och, jag hoppas det visar sig att de går in i turneringen med en plan för det här som 96-erna till exempel inte hade i förra året. För det tror jag skärpte dem väldigt mycket att... Det var väldigt rotation. Det var väldigt rotation och de hade inga tydliga planer för varken 5-mot-5-spel, special teams eller rollerna i laget egentligen. Så att där behöver man vara på det klara med vad man vill göra nu. Då kan det absolut funka, det tror jag också. Jag tror det som ni säger att de har bäst chans om de får jobba med sina defensiva kvaliteter som många av dem har. Och sen att man kan vara här. Tunga laget att möta, för man kommer inte spela ut Stockholm, man kommer förmodligen inte ens spela ut de andra lagen, men man behöver vara jävligt tunga att möta. Mm. Det är inget att tro på. Nej, det är ganska gött. Okay. Och alla pratar om att man är match bäst, man kommer bli laddad, men han är bjärt att all vet att möter man Stockholm, då är det liksom då går all in tokladdade. Möter du Örebro så är inte all lika tokladdade. Men det blir inte på samma vis. Det är klart att det inte blir. Så, när vi mötte Skåne först matchen. Då var ju all verkligen så här, hur tar jag som att det är Skåne, det här är svinbra. Och vi gjorde en skitbra match, fick styrt med undan målet. Och så skulle vi möta Gästrikland, Möran, direkt efter. Det märktes ju redan från början, det här, det är inte så som det var igår. Då fick vi ju stryk, även den matchen, som var mycket sämre än vad Skåne var. Så som gick vidare sen, Gästrikland. Ja, på grund av Skåne la sig sist matchen. Det är Bengt, Jonte Olsson och Oliver Johansson. Jonte Olsson. Han har mål igår, frågan. Ja, fyra. Gjorde han fyra eller? Nej, inte igår. Han mot Hörviken var fyra. Ja, det var ju härliga. Skitsamma. Tjejer i alla fall möter... Eller det är 8 pojkar. Har vi inte sagt den förresten vilka som är med? Vi har nog inte gått igenom namn för namn, men... Det är Victor Ling, som även är kapten. Anton Eriksson. Axel Jakobsson. Det är de tre backarna som jag har. Sen så är det Erik Toivonen.
Som kommer gå center? Ja. Det vet vi. Edwin Friedman som förmodligen kommer spela center? Mm, tror du det? Ja. Det är ett annat spel på mycket på... Men tror du inte att han går som en gubbe i lådan i ett starkt kollektiv som kastar in honom? Så kan det vara, men när man har köpt på tennismatchen så ska han spela center. Mm. Okay. Nej, jag tror att han går som en gubbe i lådan. Det kan extra det vara. Sen har vi Filip Nilsson, Jesper Sander, Isak Westman. Mm. Vad tror vi om de här grabbarnas roller i laget? Vem tror ni kommer, vilka kommer att spela mycket? Du sa att Edwin är mer, kanske mer reserv om man säger så. Gubben lådan, vad har vi sett för den här benämningen på? Ling och Anton, alltså vi gör det. Även det är främst bakom dem. Ja. Sen också tätt bakom. Mm. Det är tre bakom som jag kommer få väldigt mycket speltid. Toivonen ska mycket speltid. Alltså, det är väl, alltså självklart Toivonen, han kommer ju vara skippleden om man säger så. Han kommer ju vara. Han är ju den som ska driva laget. Genom spelet. Ja. Filip kommer ju få mycket förtroende. Ja, kommer få det. Filip och Jesper Sander har ju fördelen att de har en bra fysik och skulle orka spela mycket genom en hel turnering. Mm. Tillsammans med Erik också, en väldigt bra fysik. Och Anton är inte dålig tränare heller. Ling precis kommit tillbaka från skada och gjort det jävligt bra. Mm. Det är frågan hur hans kropp reagerar på den här långa turneringen. Men Jesper och Filip har ju fördelen att orka en lång turnering med mycket speltid. Westman bör man kanske matcha lite mer sparsamt. Inte att han ska ha väldigt lite speltid, men han kommer inte kunna gå på två kedjor varenda match hela gruppspelet. Nej. Absolut inte. Då ger man inte honom bra förutsättningar. Utan det är väl så jag ser på liksom balansen i speltiden. Att jag tror att de kommer kanske inte få större roll, men de kommer få mer speltid. Vassman kommer dock vara en sån där, om han börjar en sån egen start, så kommer han kanske vara en sån som till och med kan vara med och skjuta värdena till slutspel. Ja, exakt. Verkligen skjuta till slutspel och kanske ännu längre än det. För han är ju, som du pratade om, gubben i låda. Det är lite grann som man känns med Värmlands forwards överlag, så är det ju att de har bra forwards. Med Bruna Temimi, Westman, Sander, Filip och allt de heter, jag får min namn på det. Men de har inte den här, som man vet, Degryd, han kommer göra sina 10-15 poäng. Albin Englund, han gjorde sina 10-15 poäng. Nej visst, Westman skulle kunna om allt stämmer. Han har potentialen, men det är väldigt färre turneringar av 10 som man får att lossna än som andra spelarna vi jämför med nu. Värmland är beroende av att de får ha ett starkt kollektiv, som jag säger, har en bra disciplin, som Marcus sa. Målvakterna vet det är bra, de bara kan bete på en normal nivå, så kommer det gå bra. Men de är beroende av en formation. Det kan räcka med en formation och sen att du får lite fler mål någonstans, men att en formation var är i zonen. Mm. Blir det här Collins turnering? Blir han stora genombrott? Ja, men varför inte? Varför inte? Kommer få spel mycket powerplay, vet jag. Mm. Så absolut, varför inte? Visa att han är framförallt Toms lillebror. Jo, men... För att Tom har Twitter. Nej, men alltså, men han är ju... Jag tycker om honom bättre. Ja. Nej, men jag menar att han är ju... Det är mycket Tom. Han är ju Toms spelstil. Ja, absolut. Får han gå center? Jag ska väl gå vänster forward. Det är ingen slag. Eller? Jag vet faktiskt inte. Nej, men nu är det så att... De hade ju tänkt att testa köra en kedja med bara centrar i. Okay. Och där hade väl Erik varit planerad att gå center, som jag förstår. Ja. Sen har de ju precis som jag vet, vi har haft med tjejer också. Att, alltså, jag tror det har varit en samling där alla varit med liksom, ungefär. För att det har ju varit så mycket sjukdomar och allt vad det är liksom, så att den har också försökt en del, jag vet att just Jesper i alla fall har varit sjuk över djur också, tror jag. Så att hoppas att alla är frisk. Tjejer, vi vill inte gå in i namnen, de vi möter i gruppen Stockholm direkt, känns helt perfekt. Och möter dem direkt, repris på finalen från 15 SM. Sen är det Gotland, Västergötland och Skåne. Det här fjärs med Skåne-matchen är att vi ska spela kvart över 8 in i Saab Arena som tar 8 500 på söndag. Jag räknar med fullsatt. Ja, du gör. Jag ska där och skrika på det i alla fall, kille. Ja, det är bra. En personlig häklack.
Annars är jag grymt nöjd med att varken vi eller pojkarna ska ut och spela i Ljungsbro som ligger utanför Linköping. Mm, det är bra. Nej, men sen ni får för det. Kan hända att jag inte har några andra matcher jag ska se där heller. Nej. Jag får se inte. Nej, men annars så sitter jag för på nätet. Det ska väl webbsändas hälften av matcher av allt runding. Från olika arenor. Så att, håll koll på det så får vi se. Det är ju att SM gör ju också att nästa podd kommer komma ut mitt i natten då. Mellan ja, måndag, tisdag, nästa vecka. Precis innan Sverige spel, här ska jag spela JVM-final då. Hur fan funkar det då? Vi precis kommer hem då? Ja, vi är hem någon gång. Vi... Eller sitter vi på någon rastplats och gör det här? När Pontson inte är. Mackan har mött oss halvvägs. Och när det är grumt. Nej, men vi får ju ta något. Grums? Nej, det blir fel. Vi får ju ta något en gång med tiorna. Ja. Det är ju röda dagen efter. Ja. Det är bra. Veckans Pontusson går över till. Ja. Eller veckans Pontusson. Jag tycker det använder sig här. Vi pratar ju förut om Arvika har så bra. Att det är så bra säsong. Att det är så nöjd med sin säsong. Ja. Och så nämnde jag att vi är, ja, vi är tillfreds med våran säsong. Ja. Och så var jag egentligen och kollade på serien igår och så tänkte jag fan, Arvika har vunnit 6 matcher. Vi har vunnit 5 matcher. Du menar att det är ingen skillnad? Alltså, ja, men alltså visst, skillnaden blir ju att Arvika har ju vunnit många sadden. Det är just därför det gäller ifrån poängmässigt så. Men de har en seger mer än oss. Och att de har gjort en strålande höst, men vi sitter och säger att vi har gjort en tillfreds höst. Jag vet inte om vi ska säga att Arvika har gjort att det inte har varit så himla bra som det låter, eller att vi kanske har gått mycket bättre än vad det låser egentligen om. Men någonstans är väl det ändå liksom definitionen. Ligger du tvåa så kan du ju inte vara miss. Alltså, du... Nej, exakt. Men det är just det jag menar. Det är ju placeringarna vi pratar om det. Men en seger, jag menar vi har ju väldigt många förluster som är liksom, det är udda eller tvåmåls. Så men vi kunde lika än ha varit där. Jag tycker att det handlar om så att vi har en lägre lägstanivå. Så vi har haft större tendenser att göra dåliga matcher. Mm. Men vi har en lika hög högstanivå som Arvika. Ja. Sen handlar det såklart jävligt mycket om timing. Att okej, vi gjorde våran dåliga, eller vi gjorde en bra prestation men hade jävligt dåligt flyt mot Arvika. Och Västerås. Och, ja, men jag tänker framförallt Arvika som blir en 6-poängsmatch där. Mm. Där skiljer det 6 poäng mellan oss bara i den, liksom, i den prestationen. Och de ligger på 7 poäng mer än oss. Mm. Så hade vi vunnit den så hade vi varit en poäng ifrån. Mm. Och det är väl just det att vi har haft lite dålig timing med när poängen har trillat in och när de inte har trillat in. Mm. Både det här när det gäller publiken, att vi vill gärna vinna på hemmaplan och... Och sen även mot Arvika, det är klart vi skulle ha vunnit mot Arvika. Det är klart vi skulle ha slagit sura och förlorat större mot Västerås. Så just den där balansen, vi är fortfarande unga. Vi gör fortfarande mindre genomtänkta insatser. Och det speglar sig i tabellen sen också på lång sikt. Men jag kan hålla med Macken i att vi är lika bra som Arvika. Men vi är sämre än Arvika. Jo, men det var inte det jag ville låta. Jag vill inte säga att vi var lika bra eller något sånt där. Men jag har bara tänkt liksom jämförvis att vi... Det är inte så stor differens. Nej, exakt. Man bara går in och kollar liksom helt ärligt. Ja, en seger mer. Det är en liksom... Nej, man får ett annat perspektiv på det. Absolut. Så där fick jag ändå vara med och ta. Mm. Det är roligt. Kan du skippa gärna det att vi har förlorat 3 gånger så många matcher som dem? Ja, det skippar jag. Jag har inte med sakerna att göra. Nu var det vinster vi räknade. Ja. Veckans CT då, Herkvist har inte skickat in någonting, men jag kör från hans Twitter. Det är tydligen minus 10 då nere i skogen. Och minus 10 nere i skogen förmodligen att det blåser också, så att då är det ännu mer kallt. Det är jobbigt för dem. Och han kom på idag att han skulle byta några fönsterister som inte har varit bytt, eller vad fasen det nu var, sen 72. Så det höll han på med nu. Han har avverkat en, tror jag, innan vi drog igång här. Och det var ju en massa torka målfärg och grejer, för vi suttit den 72. Så han hade 7 fönster kvar. Mm. Så, som Jocke Magnusson hade sagt, kämpa tennis, kämpa. Ja. Du tog orden nu i mun, Niklas. Då går vi till årets sista lista. Mm. Mm. Och idag tänkte vi som sagt att se, vi vill ha lite kollegor. Ja, det vill vi. Så här är 5 poddar utan inbördes ordning, eller kanske inbördes ordning.
Vi avslutar med någonting som Johan Karlsson har drömt om sen barnspel, tänkte jag säga. Vi har fyra tvåor och en etta. Exakt. Nej, men helt enkelt fyra poddar vi hoppas startar från årsskiftet. Mm. Sen får vi se om någon kör en tvodd. Nytt ord i akademins ordlista. Det är en podd med rörliga bilder. Det ser ut som Acast. Det är den här nya appen du kan ha ner, det som Olof Lund och det håller på med. Ja. Så att när du sitter och pratar om någonting, då är helt plötsligt bara på att ruta av den här personen vi pratar med, så kommer det lite information. Ja, men lite grann. Ja. Shoot, Niklas. Vi startar i våran serie. Jag vet att du, Mackan, gärna vill höra och se och veta så mycket som möjligt om... Om Schlüge kanske. Exakt, så jag tänker att det är Schlüge och Blomqvist då, tänker jag, i Sura här som bör... lyfta bladet från munnen och berätta vad som egentligen händer bort i Suraland. Ja, och sen det känns som Schlüge måste sitta på mycket god anekdoter. Ja, jag har ju känslan att han kan göra det. Så kan det också vara. Riktigt mycket historier. Pratar vi historier här i Värmland så har vi en till podd som jag verkligen, verkligen för egen del hoppas kommer starta från årsskiftet. Och det är ju Mippe och Wendel. Ja, det kan också vara mycket goda stories. Ja, det ska vara kul. Bägge har varit aktiv rätt länge innan den här cirkusen. Du kan ju tänka dig Mippe. Ja, men han har knåpat ihop en, liksom ett körschema som han är ganska nöjd med. Lägger fram dig i direktsändning till Wendel som bara toksågar. Och berättar att det här är en idioti. Så här gör vi. En sak är säker fall. Det skulle vara Toyota presenterar. Exakt. Wendel och Mippe. Exakt. Vägg i vägg där så körs det en podd samtidigt. Ruggigt, klassiskt skulle det kunna bli. Ja. Då har vi ju Kjolan då, som är lagledare Mattris i Kasa Dam och har varit det sen tidernas begynnelse. Han kör tillsammans med sin brorsa, som Niklas döver till entré Kenneth. Kenneth är ju en av mina bundelser nere i Tingvall allra. Han kör ett bordus, så han tycker inte om Kenneth. Men jag älskar Kenneth, han är så skön. Vi har kommit bra överens. Så nej, det känns som de måste ha mycket så här goa stories från tiden i Sundsta grej. Liksom, när det var... När Karlstad var liksom Harvus meckat för innan. Ja, alltså, det kan bli en sån här Leif G.V. Persson pop. Ja, ja, alltså. Ja, alltså. Alltså, tror du de skulle behövt ha med sig någon som ankare? Ja. Någon som driver det där. Bara liksom och knäpporterar med nacka lite när han sömnar eller något sånt där. Ja. Fan, jag har inte kaffet här. Jag ska vara massa då. Vad tar man nu, tror jag? Niklas Gire. Har vi någon som kan tämja de där två? Nej, vi lämnar den öppen. De får ha en producent skulle de vara. Ja, exakt. Och sen har vi ju... Vi gör oss från Karlstad då. Vi flyttar oss söderut. Till den kanske mest realistiska förslaget. Och samtidigt mest uttjatade. Ja. Men det måste med på en lista eftersom vi... Ja. Ja, det är Alexander Hellqvist och Smurfen Rosén. Ja. Nej, förlåt, Johan Rosén. Hur mycket centimeter längre än han är med? Jag vet faktiskt inte. Brukar ni bråka med det? Nej, han brukar bråka en del. Ja. Men jag har aldrig... Vågar du inte mäta? Nej, men jag har aldrig mätt med mig. Vet du vad du gör? Nästa gång ni är på samma ställe så får ni ställa upp emot väggen, så målar jag med en spritpensel. Ja, men det gör vi. Ni kan bara köra ryggen mot varandra. Ja, det blir inte korrekt med. Ja, fast det blir bättre bild om du ska ta och lägga ut i podden. Alltså på... Sant. Twitter-sidan. Nej, men jag är med. Jag trygger mig själv. Viktigt att du tycker att podden då. Ja, jag använder klackskor också ibland. Inte klackskor i bemärkelsen, liksom stilettklackar. Utan jag kanske vinner någon centimeter på någon myggjagare. Nej, men Hellqvist och Rosén, det är klart att de skulle... Ja, men det skulle bli ett gött tugg i den podden alltså. Sen är frågan hur mycket man skulle få ut liksom i substans... Av den podden. Jag ska vara nöjd med den, tror jag. Jag skulle säkert lyssna. Jag skulle också lyssna. Jag vill ju ligga på ungefär 70% gott tugg och 30% substans när jag lyssnar också. Ja, det är så att skulle... För det är som att skulle jag göra den här podden. Eller jag skulle jag
var liksom diktatorer på det. De skulle vara mycket mer nörderi. Mm, mycket mer substans och mycket mindre göttug. Jag tycker att det är för lite göttug redan nu. Mm. Det är därför jag tycker det är skönt, både för mig själv men framförallt lyssnarna, när jag och Mackan kör en podd själva ibland. Så jag tänker att sista måndag varje månad så kanske vi ska ta över det här. Ja. Som du sitter med helt håll på. Då får ni ju... Ja, du skulle kunna ha en Fridolin-roll. Nu vet han stod på presskonferensen. Ja, de hade ju bägge språkrören med, ja. Miljöpartiet. Så uppgörelsen var att han fick inte säga någonting på hela presskonferensen. Och sen när han skulle ta officiella bilder så fick han ju gå bort. Ja. En sån roll skulle du kunna ha, killar. Mm. Nu är hipspoddens Gustav Fridolin. Vem är du i hipspodden också? Du är Åsa Romsson, eller? Grattis. Jag vet inte om vi hittar någon partiledare här. Göran Hägglund kanske. Det här har vi längst på kanten. Vi har ju varit igenom det här, jag och Mackan. Det här är ju yesterday's news. Ja, exakt. Det har vi faktiskt. Vi har redan haft vår politikpodd. Ja, ja. Men, killer. Om du fick välja en enda podd i hela världen som startar nästa år. Och då innebandypodden. Alltså, ja, innebandypodden. Den bästa podden skulle vara typ Simon Bank och Erik Niva. Mm. Det skulle vara liksom. Man har tjus på podden, typ Erik Niva. Ja, men alltså de bar dem. Ja, jo, absolut. Det här skulle bli för mycket Tottenham. Ja, men det är helt okej. Okay. Men innebandy, killer. Två personer. Den dynamiska duon Alexander Galante Karlström och Johan Tomt. A.k.a. Rasmus Enström. Och den döper vi direkt till fullpodd. Fullpodd, ja. Nej, men alltså... De flesta... Fick jag ingen kaffe, jag? Nej, för att de flesta av oss har sett där Floorball Zone-grejen för som kom släpp för 2 år sedan. Om inte annars har du nämnt den i podden 16 gånger hittills. Det var ju en extrem överdrift. Men, nej, men alltså, det är ju bara om man har gött tugg och substans, Niklas, som du pratar på, så är det ju verkligen det ultimata. Ja. Det är Enström som inte fattar då, och Galante som bara liksom driver med Enström. Vi ligger nog skvarpar runt, inte 70 utan 90% gött tung. Ja. Verkligen. Nej, men det skulle vara riktigt gött. Sen så skulle det behöva vara att, okej, nu tror jag att Galante skulle kunna styra upp det där liksom, men det är väl bra nog att ha någon producent. Ja, eller någon producent, någon sån liksom typ... sätter agendan för det, liksom. Som det var på frågor och sånt, att de fick en massa frågor och sådär. Och sen en spökskrivare i form av Johan Tomt. Ja, ungefär. Som skriver Rasmus citat i förväg. Ja, nej, men det var gött, det var gött. Det var bästa laget. Hajo. Varför då? Han är djur. Vart då? På planen? Gymmet. Ja, jag måste någonstans gå hem och kolla på lite fotboll som klipp. Då får man även se sist den här Rydfjäll från Ixen när jag bara fnittar i 2 minuter. Ja, vad värdelöst. Fan. Vad kör de då? De kör veckans... veckans fnitter. Nej, jag tänker mer på grabbarna. Jaha. Veckans brottmans citat. Nej, veckans pung. Nej, ingen mer, nu behöver du behöva lägga det här. Ingen mer pung i podden nu. Jag uttryckte det. Det är också yesterday's news. Också. Nyårslöfte, grabbar. Har Hibs-podden och nyårslöfte? Mer substans. Mindre substans. Ja, alltså jag känner så här att vi behöver lätta upp det. Vi behöver komma in lite mer i tempo. Tycker vi har dött av det. Vi behöver fan bli lat. Känner ni inte? Mitt nyårslöfte som poddmedlem. Det här kan inte jag styra helt och fullt. För jag vet att här kommer jag börja slåss med någon som faktiskt lägger ut det här på internet sen också och har mycket mer att säga till dem som redigerar än vad jag har. Men mitt nyårslöfte är att bedriva tung lobbyverksamhet för att vi namnger varje poddavsnitt från årsskiftet. Ja! Sant! Varför inte? Nej, det kommer aldrig hålla längre. Jo, det är klart det kommer ju. Nej, det tror jag inte. Varför inte? Veckans lista håller längden. Veckans Pontusson håller längden. Dina körscheman håller. Du menar all den här gången du gjort veckans lista. Vi har fått bröt podden med ett ifrån. Du kommer på den listan. Vi har otroligt oändliga möjligheter att namnge podden. Ja, det har vi. Vi får se. Som sagt, jag lovade inte resultat. Jag lovade lobbyverksamhet. Ja. Och jag lovade substans. Jävlar, nu gör du det. Och jag kommer din krönikor nu. Vad ska vi göra, Mackan? Vi ska åka och träna. Mm. Ska vi göra? Dragskott och kaffe.
Hemma och hopklubba. Du har inte sandpapper på. När ska ni lära er kids där ute? Mycket sandpapper får bra. Får man bra känsla. Ja, vi slår ihop butiken. Avsnitt 34. 34 tillägg när vi... Träningsstudion. En av de få som har 34. Janne Öberg som ligger på plats 11 i Hibs Marathon tabelliga. En giftig forward som kom från HF 94. Är han ungdomstränare nu? Nej. Icke. Jag tänker på det. Nej, inte. Har varit med, var tränare och sånt lite efter han slutade. Fick slut med några knäskador i mitten av 00-talet någon gång där. Köp även våra ny mobilskada. Ja. Ha koll på sociala medier. Det finns det både på Facebook, Twitter. Och en bild kommer komma upp på Hipspodden även på den nya bra. Men... finns till modellerna iPhone 5, 5S och iPhone 6. Till 5 och 5S så kan man välja om man vill köpa stöttåliga eller skitskal. Lättviktsskal då. Den har jag, jag tycker var mest skit. Ja, jag valde också det faktiskt. Det var betydligt skönare att hålla i. Och sen det sexande stödtåret då. Vi får se, det kan även bli fler varianter längre fram beroende på efterfrågan. Stort tack för att ni har lyssnat det här året. Det har ju varit en... Vilket makalöst år. Har ni trott det här när vi satt här förra året? Att vi skulle slå igenom en stor Hibs-podd? Tänkte du det tankar, kille? Nej. Vad hände för ett år sedan? Det måste vara ungefär ett år sedan som du skickade en bild till spelarna på, i Facebookgruppen i Hibs och skrev god fortsättning och lade ut en bild på Albin Englöf, va? Ja, det stämmer. Ja, det var exakt ett år sedan. Ja, det gör det. Ja. Han är väl lamm direkt då. Ja. Jävla gris. Nu skriver jag god jul till er att ha drogit så flängt. Och en bild på ett mobilskal. Gå och fortsätt ni grabbar. Ni får inga skal alltså, utan ni får köpa. P.S. Bro Kristoffer längst. Den har liksom längst ner. Så är jag hård. Nej, men tack för det här. Och innebandy året. Ja. Då ser vi ses nästa år. Fan. Vi ser. En sak, podden nästa vecka kommer komma ut. Du ska bli sålt i Sarsborg. Och all Värmlands folk, kom till Arvika Sporthall den 9 januari. Ja, för fan. För det vankas hit derby. Och matchen startar 2015 då, så vi får ju satt för att vi vill värma upp ordentligt. Det är bara, ja, det är sant. Så att basketen ska få... Basketen är stor i Arvika. Ja, så är det. Nej, men tack för det. Vi syns nästa vecka. Då kommer podden ut någon gång natten måndag tisdag. Det var allt för oss. Ja. Det var allt från mig, Johan. Kill, dregur. Kill det var. Dregur. Och Niklas, gott nytt år på er.